Thank you very much for joining this meeting of Open Glam Now. I'm really happy to see you. We are going to talk today about working together, how you can work together and join different kind of networks and institutions, like, for example, SOC, the Swedish National Aggregator for Europeana. We're going to talk about Europeana itself and about Wikimedia. If you want to discuss the topics that we are going to mention in the social media networks, please use the hashtag OpenGlamNow. And I'm going to present shortly our dear speakers today. I want to introduce first my colleague Mia. Mia Karlsson works here at the Swedish National Heritage Board as a development officer for SOC, the Swedish National Aggregator for Europeana, and a service for open cultural heritage data. We're both working in the digital dissemination department. My name is Larissa Walk. You see Barbara Fischer right now. She's an art manager and operating as a liaison counsel at the German National Library. And she is empowering GLAM institutions to join the open culture movement and foster linked open data. She co-founded the German Cultural Heritage Hackathon, Coding Da Vinci, and worked for the Wikimedia movement. And she is also a member of the Europeana Council. You see Elisabeth Standard. She's working here in Sweden as a project leader at the Internet Museum at the Internet Foundation. And that was the first all-digital museum in Sweden when it was founded in 2014 and went online in 2016. I think we're going to hear more about that museum later. And last but not least, Liam Wyatt is the Wikimedia coordinator for Europeana and founder of the GLAM collaboration projects in the Wikimedia community. And he was the world's first Wikipedian in residence at the British Museum and the Global Cultural Partnerships Coordinator for the Wikimedia Foundation. Welcome, everyone. Thank you so much that you are with us today. And I'm happy to start with my colleague Mia, who's going to present SOC. Well, hi, everyone. I'm going to have my presentation in Swedish because SOC, Kosam SOC, is mostly for Swedish institutions. So I hope you bear with me. Så ja, Kosam SOC, nationell nod för digitala kulturarvsdata. Vad är detta egentligen? Kosam SOC är en teknisk infrastruktur för att underlätta tillgängliggörandet av digitala kulturarvsdata från många olika institutioner. Man säger att Kosam SOC är en aggregator som skördar metadata från olika databaser och olika institutioner. Och det innebär att för en användare så slipper man gå till många olika ställen för att hitta information om det man letar efter. Man kan gå till ett enda ställe. Det är alltså en webbtjänst för kulturarvsinstitutioner för att nå ut till en större publik än vad man kanske gör på sin egen hemsida. Visionen med Kosam SOC är att data och kulturarvsdata ska bli mer hittbart för en användare. Om du är intresserad av vikingatida svärd så ska du slippa gå till 10 stycken olika databaser på 10 olika hemsidor, utan du ska kunna gå till ett enda ställe. Vi är inte där ännu, men vi är en bra bit på vägen. Harmonisering är ytterligare en av visionerna, och det är att oavsett vilken typ av databas eller vilken databasmodell som du använder i botten, så ska man kunna harmonisera data så att det ska bli enklare att söka genom olika databaser. Och ytterligare en aspekt i Kosam SOC är att det ska vara en möjlighet att länka ihop data oberoende av vem det är som förvaltar datan. Om det är Museum X eller Museum Y, det spelar ingen roll. Kosam SOC började utvecklas redan 2008 och har sedan dess förvaltats av Riksantikvarieämbetet, men givetvis i samverkan med våra fantastiska partners som kommer både med feedback och input med hur vi ska förvalta framåt och med olika förslag på hur vi kan göra saker och ting bättre. Hur fungerar Kosam SOC då? På
i de lila kuberna är de representerar de olika institutionerna i Sverige. Det kan vara arkiv, det kan vara museer, bibliotek, hembygdsföreningar. Deras databaser fördas in till ett gemensamt index i K-samsök. Och det görs genom en lokal teknisk lösning som är en liten port som man skördar i ett format som heter OAIPMH. I K-samsök indexeras sedan datan för att det ska bli lättare att söka. Och det är detta som underlättar den här harmoniseringen och hittbarheten. Att få ut data ur K-samsök så använder man ett API. Och då är det olika format. Det är de här XML, RDF och JSON-LD som man kan anropa det här formatet med. Som en liten del vid sidan om har vi något som vi brukar kalla UGC-hubben. Och UGC står för User Generated Content. Och i den här hubben så kan man skapa länkar mellan objekt i K-samsök. Och även länkar mellan objekt i K-samsök och andra resurser utanför. Till exempel Libris, Europeana eller Wikipedia. De här länkarna sparas separat, men det berikar ändå datat som finns i K-samsök. Idag består K-samsök av data från 70 enskilda partners. Här ser ni ett urval av dem. Nya institutioner är på väg in och vill arbeta löpande med att få in fler olika partners. Jag tror i dagsläget har vi skickat ut avtal till ett 10-tal olika institutioner som vi väntar på att få avtalet tillbaka från. Det är helt frivilligt att bli en partner i K-samsök. Och Riksantikvarieämbetet gör detta som en tjänst för att hjälpa institutionerna att tillgängliggöra sina data. Det är helt kostnadsfritt att gå med i K-samsök, likaväl som det är kostnadsfritt att gå med i Europeana. Det enda man behöver ha täckning för som institution är att man ser till att det finns en sån här teknisk sammankoppling, den här porten, och att man har en löpande förvaltning av sina data. Idag finns det strax över 8 miljoner objekt i K-samsök. En väldigt stor del av dem har bilder och väldigt många har också en geografisk plats till sig. Och det är lite roligt för varje gång jag har den här presentationen får jag ändra de här siffrorna nu. För att vi, under det senaste året har vi fått in ett 10-tal nya institutioner och vissa med väldigt mycket data. Så det är väldigt roligt. Det finns inte bara bilder i K-samsök. Vi har ganska mycket olika typer av objekt. Vi har föremål, kulturlämningar, fotografier, dokument, byggnader, ritningar, utställningar, konstverk, ljud, video. Massvis med olika typer av data. Metadata i K-samsök är CC0. Det är alltså helt öppet licensierat. Och förra veckan berättade min kollega Marcus om skillnaden mellan metadata och data. Data är själva objektet, det vill säga fotografiet eller den skannade boken. Medan metadata är information om det här objektet. Till exempel när fotografiet togs eller vem det är som är författare. Själva objekten i sig kan ha en annan rättighetsmärkning. Givetvis kan de också vara CC0, det vill säga att man har avsagt sig rättigheterna. Men de rättigheter för objekt som K-samsök stödjer är de här som ni ser till höger i bild. Det är dels alla Creative Commons-licenserna. Det är Public Domain och CC0, alltså där det inte finns någon upphovsrätt. Men sen finns det också vissa märkningar som stödjer objekt som fortfarande har upphovsrätt. Så det är helt okej att leverera sån data också. Och den här modellen som vi har för K-samsök, det är en delmängd av Europeanas rättighetsmodell. Så de är direkt översättbara till varandra. K-samsök är ju egentligen en teknisk infrastruktur som för en vanlig människa kan vara väldigt svårt att se vad det handlar om. Så därför har Riksantikvarieämbetet utvecklat en söktjänst som vi kallar för Kringla. Och det är alltså en titt in i K-samsök. Och den ser ut så här. För att data i K-samsök ser egentligen ut så här. Och det är inte jättelätt att kanske använda sig av den här datan.
Kringla utvecklades som ett hjälpmedel för att just titta in vad som finns i K-samsök, men den har faktiskt blivit en av Riksantikvarieämbetets mest använda söktjänster. Precis som K-samsök är en aggregator för Sveriges kulturarvsinstitutioner, så finns det en liknande aggregator för Europas kulturarvsinstitutioner, och det kallas Europeana. Jag tror många av er har hört talas om det. K-samsök är en av 31 aggregatorer till Europeana. Det är nämligen så att man som enskild institution kan man inte direkt kontakta Europeana och säga att hej, kan ni skörda våra data? Utan man måste gå via en aggregator. K-samsök levererade sin första data till Europeana redan 2010. Men redan 2008 när Europeana och K-samsök byggdes upp så hade vi ett tätt samarbete. Det som många av våra partners lyfter fram som en stor fördel med att vara med i K-samsök är det här nätverket som finns. För oavsett vilket museisystem eller vilket databas man använder så sitter man oftast med samma problem och samma utmaningar. Och genom att träffas en till två gånger om året så kan man diskutera de utmaningar som man står inför. Vi stödjer också så mycket vi kan och vi ser också till att skicka ut löpande information om relaterade ämnen kring K-samsök och även feedback från Europeana. Vilka är då användarna av K-samsök? Själva K-samsök och även UGC-hubben är de främsta användarna utvecklare. Men Kringla kan vi se att där är det en väldigt stor bredd på användare. Vi har dels inom sektorn, vi har många som jobbar på museer och arkiv som använder Kringla för att söka och använda materialet. Vi har konstnärer och kreatörer som använder sig av materialet. Allmänt intresserad som hembygdsforskare, men också folk som är ute efter att shoppa på nätet. Vi har fått många frågor om olika föremål och var man kan köpa dem och så. Så det är väldigt roligt att de hittade Kringla. Kringla har cirka 850 unika besökare varje dag och de flesta hittar dit via sökmotorer. Och över 50% ser vi kommer från mobila enheter trots att tjänsten inte alls är anpassad för det i dagsläget. Hur gör man då för att koppla upp sig som institution mot K-samsök? Egentligen är det ganska enkelt. Vi skriver bara avtal med stabila organisationer eller institutioner. Det vill säga vi tar inte emot material från tillfälliga projekt. Och detta är för att säkerställa att materialet ska finnas kvar på webben så länge som möjligt. Man måste också ha sin samling digital och man måste ha den online. Och inte bakom någon liksom betalvägg eller bakom liksom någon inloggning. Dessutom måste objekten ha en rättighetsmärkning. Det som är nästa steg är att man som institution får se till att det finns en sån här teknisk port som gör att K-samsök kan anropa och säga hej, vad finns det för data? Och också mappa sin egen datamodell till K-samsöks datamodell. I dagsläget, om man som institution använder sig av någon av de större eller mer frekvent använda samlingsförvaltningssystemen här i Sverige, så finns redan den här tekniska lösningen på plats. Och man behöver alltså inte göra någonting när det gäller det tekniska. Nästa steg är att vi ömsesidigt skriver under ett avtal eller en överenskommelse. Och i detta avtal reglerar väldigt mycket att vi som Riksantikvarieämbetet står för den tekniska förvaltningen. Och ni som institution, det är ni som ansvarar för era data och ser till att de följer lagar och regler. Och så. Sen behöver ni också se till att ni har en löpande förvaltning av era digitala resurser. Se till att länkar inte bryts och gärna medverka aktivt i det nätverk som finns kring K-samsök och Europeana. Varför ska man då bli en del av K-samsök och Europeana? De samlingar som finns i K-samsök beskrivs på ett likartat sätt. Det är alltså den här harmoniseringen jag pratade om. Och det blir mycket lättare för en användare att jämföra och använda sig av datat. Era samlingar blir samsökningsbara. Det blir lättare att hitta.
data syns utanför er institutions egna hemsida och det innebär att det är fler användare som hittar, kanske användare som inte alls hade tänkt på att leta material på er hemsida, som faktiskt kan hitta era data. Era data når ut till en bredare nationell och internationell publik. Materialet kan användas i olika sammanhang och i sammanhang som ni kanske inte alls har förväntat er. Till exempel i höstas så var det en väldigt stor del av materialet i KSAM-sök som användes i en digital installation på Fotografiska museet. Som var helt fantastisk att se, och det var ingen av oss som hade kunnat ens föreställa oss att data till KSAM-sök skulle användas på det här sättet. Länkning mellan objekt tillför mervärde till ert material. Och de här länkarna, ni kan även som institution använda UGC-hubbens eget API för att kunna ta tillbaka det här materialet och kunna föra in det i era egna system. Vi här på Riksantikvarieämbetet och även Europeana ser till att marknadsföra materialet så mycket vi bara kan. Vi använder det flitigt. Vi förser er med statistik över användningen i Kringla. Och också det nätverket som jag pratade om tidigare. Att man kan söka stöd i det här nätverket och samverka. Ett nytt verktyg som vi lanserade bara för några veckor sedan för att hjälpa våra partners med det här med framförallt rättighetsmärkning av data är en liten dataportal. Där man som institution kan gå in och titta på sina data och se om det finns några som, om man har bilder som inte har någon licens. Om det är fotografier som man har angett är tagna innan ens fotografiet uppfanns. Eller om man har satt att objektet är skapat i framtiden. Och vad vi har förstått så många partners har svårt att få den här överblicken i sina egna system. Så därför har vi tagit fram det här lilla verktyget. Här ett litet urval hur vi på Riksantikvarieämbetet använder data från KSAM-sök i vår egen marknadsföring. Och det här gör även Europeana väldigt flitigt. Och här är gänget som arbetar med KSAM-sök idag. Det är jag, Marcus som pratade förra veckan, vi har Larissa, Albin och sen har vi David som är vår chef på enheten för digital förmedling. Och om ni har några frågor så är ni jättevälkomna att kontakta oss på ksamsok@ra.se där vi har ständig bevakning på mejlen som kommer in. Tack så mycket! Tack så mycket, Mia! So next on our program is a discussion with Liam and Barbara. As I said, Barbara comes to us today from the German National Library and Liam is the Wikimedia coordinator at Europeana. So we're going to start with a small question, or a quick question actually, to Liam. So Liam, can you give us a short introduction to what Wikimedia actually is? So GLAM Wiki, which is galleries, libraries, archives, museums, and Wikimedia, is the idea of connecting between the cultural sector, the cultural heritage institutions, or memory institutions, as they're sometimes called, and the Wikimedia network of partner websites, sister websites, partner and affiliate organizations, and the wider global community involved in those things. We use the word Wikimedia, not Wikipedia, at least for the time being, is to mean that Wikipedia is a website. It's the most popular and most well-known website in the Wikimedia network. Movement, because that's the encyclopedia that you all know and hopefully love. That's the Puzzle Globe logo, and is a tertiary source. It's a description of the world in the classic encyclopedic model. But in the Wikimedia series of sister sites, there are several others that are quite relevant to the cultural sector and GLAMWiki collaborations, most notably Wikidata, Wikimedia Commons, and Wikisource. Many of these have actually been broken off from Wikipedia early on as areas of knowledge that were considered to be out of scope of Wikipedia. So they were separated out into different websites. So we have Wiktionary, for example, which is a dictionary.
We have Wikispecies, which is just about taxonomic information. Of particular relevance to GLAMS is Wikisource. This is a library. It's original texts, full texts, mostly public domain from age, similar to Project Gutenberg, where we take scans of works and try and transcribe them using optical character recognition and crowdsourced improvement of that text, so they can be used as original source material references in many languages. Then we have Wikimedia Commons. This is the multimedia repository that supports Wikipedia articles, for example, any image or video, audio, and indeed data sets now as well, come that you see on Wikipedia is actually being hosted on Wikimedia Commons. So its original purpose was to support the use of multimedia files on Wikipedia articles in any language, but is also useful as an upload and storage and sharing platform in its own right. Then there is Wikidata. This one is the youngest, at 7 years old. Wikidata had its seventh birthday party last week. Is the data set equivalent. So not data set, sorry, that Wikimedia Commons takes data sets, but semantic database equivalent sister projects. So these are individual items stored in a triple store semantic structure. That is, every item, every concept has statements where there is a link between it, a relationship definition, and another thing. So father has child, son. And you can link between different parts of the network in these triple relationships. It's an extraordinarily complex and growing, both in depth and breadth, database of freely licensed material. Importantly, all of these platforms are freely licensed, either a combination of public domain, Creative Commons licensing, and some other more obscure licenses with a similar free reuse perspective, or CC0. All the material on Wikimedia, on Wikidata, is CC0. That means attribution is not required because it's very difficult to attribute the multiple sources within a data set. And most of the material on Wikimedia Commons is public domain or Creative Commons. And all of the text in Wikipedia is Creative Commons share alike. So collectively, this is the network of Wikimedia websites supported by Wikimedia chapters and affiliate organizations around the world and unaffiliated volunteers just helping out. Thank you very much, Liam. So let's start with my first questions to you both. Imagine a small museum in rural Sweden. They have started to digitize their collections just a few years ago, but used mostly for themselves and internal use. So how would you try to persuade them to share their data with the world via Europeana or Wikimedia? Actually, I think that Mia Karlsson was giving very good reasons why you should share your data through an aggregator as CoSamCirc or Europeana or Wikimedia Commons, because it will increase your visibility and it will also help you to get connected to like a community that is interested in your data and might like to enrich your data as well. So I think, like, both from my experience working for Wikimedia Deutschland for some years and now working for the German National Library, retrieval, visibility are like the main reasons why you bother to make your digital collection accessible online. I would, obviously I agree with what Barbara has just said. I would frame the question in the reverse, in terms of why not. What is the purpose of creating the data in the first place? What is the purpose of digitization? Why does the institution collect material to begin with? And work backwards from that situation, that status. If the purpose is merely for internal archival reasons,
then maybe there is a justification for not sharing it with anyone. But I would find that a very unlikely purpose for the organization and for its activities, especially if it's a publicly funded or partially publicly funded organization, which in the Swedish context, I imagine, is very much the case. The raison d'etre, the justification for existence of a cultural heritage organization, is to ensure that the material is collected, preserved, and shared. That can traditionally be through exhibitions in-house, which might not be possible in some institutions' circumstances if they don't have a building available for exhibition space. But shared means to an audience that is necessarily larger and wider than those who can physically enter the building. Obviously, the internet is the easiest way to do that these days, and aggregation through either Europeana or an equivalent kind of organization is a more official route for doing that, with national and international organizational standards and expectations, with funding also available or involved through European Commission projects. Or Wikimedia, for example, can take material which is acceptably licensed, freely licensed, without your even needing to do the work of pushing the material yourself. So other people will take and use and improve content if you make it available, even if you don't push it out yourself. Just make it available and it will grow. I think, yeah, Carlson made this differentiation in between your data and the metadata. And when I was running the hackathon Coding Da Vinci, we used a lot of data from very many different GLAM institutions. And I found that metadata, so the data that describes your data, is really important in order to make it reusable. Like, you may have very nice pictures of your collection and put them online, but if you describe them poorly or you restrict the access to the metadata because you feel that you have put lots of work into it and you rather put it under copyright, that will lead to that this data will is going to be harder to find and harder to link to other data. So if you are considering to open up your digital collections, you should really ask yourself how much of the work you have put down in describing your collection, how much of that work you would like to share with the world as well. Because the more you share, the easier it's going to be to find the access to it and improve your data even. So I think that's a very important part that often is missed. People think, well, we just digitize our collection and that's it. But it's also very much about thinking of the metadata, using common standards and so, and then contributing to CoSAMCIRC or Europeana will also provide you with handy tools that will make it easier for you to create exhibitions. As Liam said, you know, if you don't have your own space or you want to reach out to persons far beyond your city, then you can use the and languages, sure. Then you may use the tools that Europeana, for instance, provides in order to create your own digital exhibitions or link your digital content into campaigns that Europeana is doing, or I assume that CoSAMCIRC is also providing you. So cooperation is a vital thing in the digital transformation. It makes it, digital transformation makes it both easy to cooperate, but it also asks you to do so. I mean, if you just stay with yourself, you're not really taking advantage of the possibilities of digital transformation.
Thank you, you two. I think what is really interesting here is that you both talked about like reach and outreach and cooperating with other institutions. But I wonder, what is your perspective on smaller institutions with maybe just a local or a regional audience? What is their role in Wikimedia and Europeana movements? I would say that the value of this kind of outreach, this kind of open access partnership through content, has a leveling effect of the metaphorical playing field. So where historically the national cultural institutions would have more power, more money, more time, more press interest from the media, for example, doing exhibitions or whatever. Once you are trying to work and integrate and be involved in platforms like Wikimedia, not only, but Wikimedia is an obvious example, it doesn't matter how big the institution is or how famous locally, they're all equal. So institutions that are smaller have more flexibility because there's less political baggage, changing policies or changing organizational directions, can be more nimble, can be more flexible to do things faster that might not be possible by larger institutions. And the quality of the content is what is important, not the size of the organization behind it. So if your institution happens to have coins, famous ancient coins, fine. The Wikipedia article in Swedish or English about that kind of coin can really only have one image in the top right-hand corner in the information box. That image is going to come from whichever institution shares first the best quality image of that object, equally for the equivalent in data terms. Doesn't matter that it's from a smaller institution. We found when I was working at the British Museum as a volunteer there, Wikipedia in residence, they have coins, lots of coins, beautiful coins, but they did not want to share images of those coins under these free licenses because of policy decisions. And so the headline image, the most important image of a Roman coin, an ancient Roman coin, was from a small university collection in Texas because they happened to digitize first and best and under a free license. As a result, that university library in Texas was being contacted frequently through the attribution of the image under the assumption by researchers around the world that if they have the image on the Wikipedia article, they must obviously be the most important in the field of Roman coins. It's a kind of a first mover advantage in this context, but it's a level playing field. If I may add some things to that, I do agree with what Liam said, that there are some, especially in the beginning, there were quite a few low-hanging fruits, so to speak, for smaller museums to be to contribute with the first image of whatever, because there were hardly any images. But by now things have changed, and there's very much content out there, which is also an advantage, because I think it's very important to think of the idea that if you have like the concept, let's say coins, then there's a broad diversity in these coins, and you will find like in Sweden you find different Roman coins than you would find, let's say, in Rabat or in Tunis, because it were like different times when Roman coins would be distributed there. So linking your image of coins, so to speak, to stay in that example, through tags or subject headings to the collections of the major institutions will help to show the diversity and the regional uniqueness of this larger common field.
then we all depend more and more in the culture field in general on the work of volunteers, not just in the Wikimedia projects, but everywhere, especially in cultural institutions. Volunteers do play a bigger and bigger role in order to achieve new ideas or to work on the collections. And so if you have, as a local museum, your collection online, even though your volunteer might be living just a few streets away, he or she might have found it much easier to link to your local collection in the digital field, because she or he could do that whenever it occurs to her or him, and is not bound to the opening hours of the museum or the archive. So I think finding folks that are dedicated to actually those contents or this collection is much easier if you play it out on a digital field. And then this very personal access by volunteers is so vital for both for understanding, because you will feel that, okay, this is something that was found in my surroundings. Let's say a runestein, for instance. And then you would say, oh, as it is at a place I know, I feel more linked to it. So I might be more willing to dedicate it some time. And then you will dig deeper into the subject. So I believe a local museum does have a lot of to contribute and a big responsibility towards its local community to increase understandings and get people involved in cultural heritage. I think that's very important. I think it's really interesting that you both now mentioned volunteers. So both in Wiki projects, but also in some campaigns of Europeana, such as collection days, those are relying heavily on participation of volunteers and on user-generated content. So how do you think is this transformative for participating cultural heritage institutions and the sector as a whole? The significance here is not only in terms of increasing the amount of work that can be done and the diversity of the people who can be involved in it, that it is not only a sense of offloading cost, and I'm aware that in the Swedish cultural heritage context, volunteerism is sometimes perceived as an effort to undermine the professional or the union standards of organizations and staff, which is not the circumstances that is, it's not the purpose or the desire of the individuals being involved in these kinds of projects to do that, but to be engaged in their own cultural heritage itself. The purpose of volunteerism in the context that Barbara and I have been talking about is not only to add eyes and brains to a task, but also under the implication that cultural heritage is alive and is not merely something that is old, stopped, put in plastic boxes in a shelf, but is continuous. There is, in order to participate in your own cultural heritage, volunteering is the mode by which you can engage in your own cultural heritage. That can be through a formal involvement in the cultural organization, or it can be researching through the website. I would call researching on institutions' website for stories about your own town, for example, and then maybe showing your family or talking to the local primary school or whatever. That's all volunteering. That's all taking cultural heritage content and using it and connecting it and ensuring that it is living. So I would not wish to place an arbitrary delineation line between
the institution and the volunteer, the past and the customer. It's a continuation, and it's a important that community participates in the cultural heritage collection, not merely as seen as a customer. Well, I believe that cultural heritage is, especially when it's digitized, you can play around with it without risking to destroy it. So that means you can find new ways of interpreting it. You can find new ways to reuse it, like in applications. You can integrate it to your website. And that means that you are constantly working with it, which is like, probably you all have some items at home you hardly take out of the cupboard. And after some time, you forget about them and you don't really know how they look like. So they become less and less vital for your life. And there's some people that say something you didn't touch for a year, you may as well throw away. So if you think about cultural heritage, and if it is just in the shelves and the plastic boxes, as Liam said, that would be very sad for our cultural heritage. We need people to work with it. And those could be, of course, scientists and researchers, but it could be laymen and laywomen as well. And it could be pupils, and it could be students, and it could be people that like to create new artworks, or it could be people that just do little stupid things with it. It doesn't really matter, because it doesn't get destroyed as the original. So every interaction with our cultural heritage is not only improving like yourself reflection on what is my identity and how do I place myself in this broad field of cultural heritage by interacting with it, but it may also contribute to understand better that cultural heritage, because you may add, as a person working with it, you may add like new attributes to it, and you will find new facets of it. So I think we will all gain from opening our digital collections to a broader public, even though it might feel in the beginning, it might feel a bit risky, because we all know that not everybody knows everything, so people might be misunderstanding things maybe, or not knowing what the thing is all about and misinterpreting things. But is that so important? I mean, we let's take these small items we found from Stone Age, these kind of, they are called Venus, some lady figures without a head and very large hips. And we still don't know what they are all for, you know? I mean, there were so many of them produced, and so we are just guessing what they could be. So why shouldn't we enlarge our circles and let more people do the guessing? And maybe we find theories that are more convincing than the ones we have at the moment. I think that's a big chance. That sounds great, and I really like the fact that you mentioned people and people interacting, Barbara, because you are both also very active members of the European Network Association, which is all about people mingling, interacting, cooperating. And what does this professional network, which is really about museum or cultural heritage professionals meeting, what is the word for you, and what is it, do you think, what is the role for cultural heritage institutions? To me, that is a very vital network. It is, as you can see, we have now different communities operating. There's the communication community, there's the community working with copyrights, there's a community working on impact. And myself, I'm active in that community of impact, because I see that I find other people there that do have, they share the same needs as I. Like, I have to prove that the work I'm doing has some impact. So I ask the others, so how do you prove that? What kind of metrics do you use? What about the methodology you imply? Have you
good experience with this or that. So this is like this exchange on a professional level is very good. And sometimes it's also convenient to find out, oh, there's a new funding program or a new grant published somewhere and I haven't realized it, but the colleagues in our network did, and we can cooperate to go and look for that funding together. So I think that's a very interesting point. And often I get introduced to ideas or projects I wouldn't have seen if I wouldn't have been in the Europeana Network Association. So I'm really grateful for that initiative of the Europeana Foundation. I have nothing more to add to what Barbara says, other than to agree with it in terms of just a professional development network. But to connect to the previous question about volunteerism, and the phrase that was used in that conversation was user-generated content, UGC. Mm-hmm. I would argue that the volunteerism we described in the last question and the professional networking we described in this current question about the Europeana membership organization is of the same piece. I would call it not UGC, user-generated content, but as a friend of mine once described it, CCW. Community curated works. Mm-hmm. So this is important as a definitional difference, because it is not users, it's a community. User generated content is YouTube. It's uploading stuff. It's Flickr. It's my stuff. I put it up there. Community requires that there's actual interaction and engagement among and between the people. Curated, not just generated, because we improve, we connect, we delete, not just generate like a machine more stuff. It's not more and bigger for the sake of being more. And works, community curated works, rather than content, because content is atomistic. It's individual items, photographs, videos, whatever. Works are a collective whole, and that is, sometimes we will produce an individual photograph, or we will work on individual things. But collectively, the value of the material is far greater when it is considered a work rather than a piece of content. So I think you can place the circumstances of volunteers with museums, online or physical, and professional development of cultural heritage organizations such as the European Members Council and Members Network in the same category of community curating works. Yes, I'm totally with you, Liam, but I'm a little bit doubtful about the curation part. I believe we always need the freedom to create content just because. It should not always be curated, because curation always implies parameters, implies questions that are already there, implies, you know, structures that are there, and reduces the possibility of actually creating something new, because it wouldn't fit into the structures given. But I think that's a more philosophical question. What I would like to add here is the digital transformation cannot, by all community work it is implying and it is fostering and everything, but still, digital transformation cannot be done on a volunteer base and not on a project finance base. It needs to be understood by its financiers that it is a new task. And it is a resource-consuming task. So it needs training for the people working in the institutions. It needs investment in new software and new hardware. And it also needs a major mind shift in, let's say, the people working, especially in institutions, towards cooperation and dialogue. And this doesn't come by itself, and especially
this mind shift of cooperation and dialogue, if you are so stressed because your resources are so limited, you are not ready for dialogue. I mean, you're just trying to survive your day. So I really believe that if we want digital transformation to become a vital part of our cultural heritage institution, we need to staff them with more resources than we have been doing in the last years. You are already starting about your hopes for the future. So with a look at the time, I want to skip to the last question to you both. So if you had just like a few sentences, what would your hope for the future for Europeana or Wikimedia be? I hope that Europeana will make it easier for everyone to contribute and enrich our cultural heritage. And I would love everybody to enhance the idea of sharing is caring. Yeah, they are hard summaries to beat, Barbara, indeed, what she said. One short question on the chat here from Roger about what would you say to organizations who see digital reproduction as a means of revenue generation for their institution, particularly small institutions? The quick answer to that question, looking at the time, is I am not aware of any institution in the world who makes a profit from digitization sales. All of these reports about how much money is made from their digital licensing, and it's generally from very large institutions, your national art galleries, never include the cost of administration of that process, which is primarily staff time, but also software, legal. The overhead cost of managing a digital reproduction licensing system is always more than the cost, than the revenue generated by that system. And it is all predicated on the hope that someday someone will license the image from this institution for use as the cover image on the next Dan Brown novel or something that will be used like as a blockbuster revenue item for the next 20 years. It doesn't happen. It's not going to happen. It's a money sink and results in the content being hidden on the hope that someone might pay for it in the future. No one's going to pay for it if they don't know it exists. I would also like to add to that question that you can also look at the introduction to this series, and I have added links to this research that Liam just mentioned, that there is actually evidence that there are no institutions or close to no institutions that actually make revenue by those sales. As this is the case, there are, at least in Germany, you can find, let's say, Wikimedia Deutschland was fined from a not so big institution for abusing their house laws. It was an art gallery exposing a picture of Richard Wagner, and the picture, or the painter of that picture, was long time dead, so it was a public domain painting anyway. But the house prohibited to take photos within the museum, and Wikimedia Deutschland went through all court levels, and the final court decision was then, if you are the owner of an artwork, it is about, you are in the position to decide how this artwork is distributed or not. So here we have like still a justice system that weighs the property of something stronger than, let's say, the common good. We have to face the situation that it is that way. And we also know that there are more and more agencies trying to collect digital content as much as possible in order to reprivatize it. So people have to pay for it. But I think as a small institution,
if you think you do have a blockbuster in your collection, that one item that is always asked for and everybody wants to reprint and everything, well, what about all the rest of your content, all the rest of your collection? Why don't you use your broader collection in order to attract visibility to your institution? And then, well, if you decide that there's one item you need to have copyrighted, okay, that might be a possibility for the next few years, but at least you should not take it, like, all your collection under a strict copyright, because that will only harm yourself. So I think we shouldn't look too dogmatic into it, but in a practical way. Like, let's say the Neues Museum in Berlin, where the Neue Theater is, I can understand that the Stiftung Preußische Kulturbesitz decides that the imaging or taking a picture of Nefertiti is forbidden. I don't like it, but I can understand it from an economic point of view. They have such a large collection of things that nobody knows about, and they are so vital for our culture heritage as a whole. I really love them to share that content under a free license so it can be reused. Maybe they keep the Nefertiti for themselves, but the rest of it, please free it. Thanks. Release it free. I think that was a great last word from you, Barbara. Thank you very much, you two, for joining this discussion. And we're changing back to Swedish. Hey, Elisabeth. Tack. Jättekul att vara här. Elisabeth Stanari heter jag i alla fall, jobbar som verksamhetsansvarig på Internetmuseum, och jag ska berätta lite om hur vi har jobbat med Wikipedia som kanal och varför vi gör det. Först lite kort om Internetmuseum. Vi är ett framförallt digitalt museum, så vill man besöka oss så går man in på internetmuseum.se. Vi startade 2014 och tyckte väl att ett museum om internets historia bör finnas på internet primärt. I bakgrunden här fotografiet så ser ni vårt kontor. Internetstiftelsen är organisationen som driver Internetmuseum. Och det är en allmännyttig affärsdriven organisation som verkar för en positiv utveckling av internet i Sverige. Men Internetmuseums syfte är i alla fall att bevara och sprida internethistorien. Och det här syftet är inte, vi är inte beroende av att locka besökare eller få några intäkter och så, utan vi vill helt enkelt skapa intresse för internet. Och det här gör vi genom en rad olika satsningar, men framförallt är det ju då internetmuseum.se där själva museet finns. Huvudutställningen är en tidslinje över internets historia där man kan klicka in på varje tidslinjepunkt och läsa mer. Sen har vi även gjort flera temautställningar på olika ämnen, om lollkatter till exempel. På torsdag lanserar vi en utställning om personlig integritet, imorgon alltså. En annan viktig del är att vi träffar svenska internetpionjärer och låter dem berätta sin historia. Det var lite så Internetmuseum började, att vi identifierade att många av de här personerna som var med och byggde internet när det kom, en del av dem har redan gått bort, en dels historier har inte dokumenterats. Så det vill vi göra, för att vi tycker att de har gjort en väldigt viktig gärning. Och vi skiljer oss en del från ett vanligt museum, och det här tror jag bidrar till att vi är det första museet i Sverige som har jobbat tillsammans med Wikipedia på det här sättet, med Wikipedia in Residence. Ingen av oss som startade museet, jag var med och startade museet 2014, ingen av oss har museikompetens eller kommer från museivärlden, på gott och ont såklart, men det här gjorde att vi anlade ett lite annorlunda perspektiv på kunskap. Det, redan från början så kände vi att det inte är vi här inne i våran byggnad som sitter på all kunskap, utan vi ville gå ut och bygga hela Internetmuseum tillsammans med, ja, alla som var intresserade egentligen där ute. För vi tror att, precis som Wikipedia, så tror vi att saker blir bättre när man gör det tillsammans. Så vi har jobbat jättemycket under parollen "Tillsammans skriver vi historia". Sen så är vi inte heller tyngda av en fysisk plats. Vi behöver inte locka besökare till oss.
för att de till en byggnad för att de ska lära sig någonting. Och vi har heller inte, vi har trafikmål på våran sajt, men det primära för oss är att nå ut med kunskap. Så det gör oss lite annorlunda. Och det här gör ju att Internetmuseum och Wikipedia är lite av en match made in heaven, skulle jag säga. Vi har samarbetat sedan 2017, och samarbetet startade egentligen med att min kollega Jörgen Löwenfelt var på en konferens och hörde dåvarande Wikimedia Sverige-chefen Sara Mörtsell berätta om vilka möjligheter det fanns för museer att samarbeta med Wikimedia. Och han kom hem och var superpeppad, och det var han för att vi hade pratat lite löst innan om och tittat på Wikipedia, så här, hur vi skulle kunna jobba med Wikipedia, just för att vi tyckte att det saknades mycket information som vi hade på vårt museum. Och Wikipedia är ju den självklara startpunkten om man ska lära sig någonting, helt enkelt. Svenska Wikipedia är en av de allra äldsta Wikipedia-språken, och en av de största också. Jag kollade, för det här var väl ett par veckor sedan, men då fanns det över 3,7 miljoner artiklar på svenska Wikipedia. Det här är ju startpunkten, det är ju här man hamnar när man ska lära sig någonting. Så om man har som mål att sprida kunskap, tycker jag att man självklart bör kolla på de här ämnena och vad som finns på Wikipedia. Sen kollade vi hade även kollat på lite statistik från Internetstiftelsens rapport Svenskan och internet. Det här är från den senaste som släpptes bara för några veckor sedan. Och som ni ser där så är 97% som söker information på nätet av internetanvändarna. Och det har ju legat väldigt jämnt, det är i princip alla som gör det, och det har legat jämnt i många år. Och den blå linjen där nere är daglig användning. Så 37% av de svenska internetanvändarna söker alltså information dagligen. Och söka information är idag lika med att googla. Det känner ni säkert till allihop. Men här är hårda siffror på det. Till vänster där ser ni på samtliga är det 96% som googlar då, att jämföra med 97% som söker information. Så jag vet inte vad den andra eller sista 1% gör, men nästan alla googlar. Och när man googlar så ser det oftast ut så här när man får upp ett sökresultat. Wikipedia hamnar väl alltid, nästan alltid, i alla fall för mig, högt upp eller på andra plats. Och det här gör den ju för att Google rankar olika sidor och försöker leverera det mest relevanta och bästa resultatet på det man söker för. Och Wikipedia, det beror ju på en jättemånga olika parametrar, men till exempel en väldigt viktig parameter är det här med inlänkningar, alltså hur många länkar eller hur många sidor som länkar in till den aktuella sajten. Och jag googlade fram att Wikipedia har ungefär 6,5 miljard inlänkar till sin sajt, så det gör att Google automatiskt lyfter upp Wikipedia i sina sökträffar. Så därför får ju Wikipedia självklart väldigt mycket trafik. 8 av 10 svenskar använder Wikipedia. Och det här är ju inte på grund av, tror jag, att folk skriver in wikipedia.org i webbläsaren och söker där, utan just för det jag visade nyss, att Wikipedia hamnar väldigt högt upp i Googles sökresultat. Så vi hade en tes, för att vi hade också läst att om man, det här jag nämnde om länkar, att om man har mycket inlänkar från Wikipedia till sin egen sida, så är det någonting som Google gillar, just för att Wikipedia är en sån stor och prominent sajt. Så att vi hade en tes att om vi bidrar med kunskap på Wikipedia, och om vi då på det sättet får länkar på Wikipedia, så kommer vi kunna öka den organiska söktrafiken till vår egen sajt. Så att det ville vi testa genom att göra det här samarbetet. För så här såg det ut för oss 2016. Det här var alltså innan vårt samarbete startade 2017. Här ser ni våra trafikkällor, och på nummer ett där, social, det är sociala medier. Det var nästan all vår trafik, och det är för att vi la mycket resurser där, men också en del pengar. Ingen jättebudget eller så, men det var där vi la mest resurser. Och på plats nummer fyra där ser ni organisk sök. Det är det
som är trafik från Google när folk söker och sen kommer in på sajten. Och till skillnad från trafik från sociala medier, där man i alla fall idag nästan måste betala för att få trafik, så är ju, kostar inte organisk trafik någonting, utan det är trafik som ja, det flyter på, det tickar in. Så vi ville titta på hur vi kunde öka den organiska trafiken som ett komplement till marknadsföringen i sociala medier. Så det var lite av en trestegsraket kan man säga. Alltså vi ville fylla på Wikipedia med fakta om internets historia och bidra till att få ut kunskapen och väcka intresse för internets historia. Och på det sättet vi ville samtidigt öka den organiska trafiken till vår sajt. Och sen en tredje viktig grej var att vi ville stärka vårt varumärke och befästa Internetmuseum som en källa för kunskap om internet. Vi är ett ganska litet museum, som jag sa, vi startade 2014, det är inte så många som känner till oss. Så vi tänker att om vi bidrar med innehåll till Wikipedia och vi syns där, så är det en kvalitetsstämpel för oss. Och ger oss trovärdighet helt enkelt. Så, vi pratade ihop oss med Wikimedia Sverige och vi anställde Emma som Wikipedia in Residence. Ni kanske alla vet vad Wikipedia in Residence är, men det är en erfaren Wikipedia-skribent som jobbar på plats hos ett företag eller organisation och ja, men för att utveckla verksamhetens arbete med Wikimedias olika tjänster. Vi betalar Emma, det är inte Wikimedia Sverige som betalar för henne, för att hon sitter hos oss. Och hon är hos oss ungefär en eftermiddag i veckan. Från början var det bara ett projekt det här som skulle hålla på i 3 månader, men det har förlängts. Och en annan väldigt viktig sak för oss är att hon är fristående. Det är inte så att vi bestämmer exakt vad hon ska göra, utan hon gör själv bedömning av innehållet på våran sajt och vad som passar på Wikipedia. Så hon fick i uppdrag att gå igenom hela Internetmuseum och titta vilken information som saknades på Wikipedia och var vi kunde bidra. Och fördelar med att ta in en Wikipedian in residence istället för att göra det själv, för det är klart att vi skulle kunna suttit och gjort allt det här själv. Men det är ju att Emma vet ju hur Wikipedia funkar, så det går ju troligen betydligt snabbare för henne. Och hon vet hur hon ska skriva och formulera sig för att det ska accepteras. Och hon kan ju se på vårat material med Wikipedia-glasögon, avgöra till exempel om det behöver göras en helt ny artikel eller om det är någonting som kan komplettera en annan artikel eller bara en källbeläggning. Så hon kan göra sådana bedömningar. Och sen en till stor fördel är att hon är en del av Wikimedia-communityt redan, så att hennes ändringar, det är större sannolikhet att de faktiskt blir kvar. För vem som helst får ju både lägga till och ta bort saker från Wikipedia. Vad jag vet, mig vetligen så har ingen av Emmas saker ännu tagits bort. Och här ser ni en liten del av resultatet av Emmas arbete. Det är ungefär 400 Wikipedia-artiklar som hon antingen har skapat nya eller utökat. Ni ser Snapchat, Tinder, blogg, blocket.se, Arpanet som är internets föregångare. Så det är ju ett jättejobb hon har gjort, och de här artiklarna har ju läst jättemånga gånger. Den här sidan, eller artikeln, är vi mest nöjda med, det vet jag att Emma är också. Den här sidan fanns redan innan Emma började, men den var väldigt spretig och ostrukturerad. Men här har hon verkligen gjort ett jättejobb med att få ordning på den och belagt den med källor. Och det här är ju lite som jag tänker mig, om man vill veta mer om internets historia i Sverige, som är det vi vill att alla ska vilja veta mer om, då tänker jag mig att det här är en bra startpunkt. Och jag kollade, i år har den här sidan haft 13 500 besök. Så det är ju jätteroligt. Sen har vi också sett till att våra svenska internetpionjärer, som jag berättade om tidigare, som vi träffar och gör intervjuer med, att de har fått sidor på Wikipedia. Vi vill ju verkligen lyfta de här personerna. En del av er kanske känner igen Frans Lettenström där.
som var initiativtagare till Kulturarv 3. En del av dem har haft sidor sedan innan, men det kanske inte har varit funnits jättemycket information. Så det här är vi jätteglada över att de nu finns att hitta på Wikipedia. Sen har Emma också lagt upp ungefär 100 bilder på Wikimedia Commons. Foton och som det här är en serietidning vi tog fram för några år sedan om internets historia. Jag vet inte om ni missar, men internet fyller 50 år häromdagen. Var väldigt stort för oss. Det finns en lång historia där i alla fall som inte så många känner till. Och det roliga med att lägga upp bilder, eller som serietidningen i det här fallet på Wikimedia Commons, är ju att det får chansen till ett nytt liv. Det här är någonting vi redan har gjort, men som nu kan användas av fler och göra nya saker med. Det här dök upp i mitt flöde för bara några veckor sedan. Det är Veckans Affärer som har använt bilden till höger där på Jonas Birgersson, är en bild som Emma har laddat upp på Wikimedia Commons. Så det är roligt att se att det faktiskt kommer till användning, det som man lägger upp. Emma och Jörgen ordnade också någonting de kallade Internetveckan för att lyfta intresset för dels att jobba med Wikipedia och för att visa upp vårt arbete. Och de bjöd in till en skrivarstuga på den där det dök upp 30 personer ungefär, tror jag, både på plats och på distans, som uppdaterade och skapade artiklar tillsammans. Och det här tyckte de var så roligt så att de startade en grupp efteråt på Facebook, en Facebookgrupp de kallade Team Internet. Där tanken var då att man skulle kunna dela idéer och förslag och bolla frågor med varandra. En annan jättekul grej med att ha haft Emma sittande hos oss är att det har blivit en kunskapsöverföring till fler i organisationen. Vi har bland annat haft en workshop, eller Emma har haft, med kommunikationsavdelningen i hur man kan skriva på Wikipedia. Och de har i sin tur initierat ett projekt för att förbättra informationen om Internetstiftelsen, som då driver Internetmuseum. Och våra andra satsningar ser till att det finns uppdaterad och korrekt information. Och även om några av våra anställda som har egna Wikipedia-sidor. Och förhoppningsvis så kommer det bli en workshop för alla medarbetare på Internetstiftelsen. Det är nästan 100 personer under en företagskonferens. Alla de här 100 jobbar alltså inte med Internetmuseum då, utan med massa andra saker. Men vi vill i alla fall, alltså våran Internetstiftelsens, en av våra värderingar är öppenhet. Så därför vill vi jättegärna främja Wikipedia och Wikimedia och allt som görs där och uppmuntra våra medarbetare att bidra. Men jag nämnde ju den här tesen förut att vi trodde att vi skulle kunna öka den organiska trafiken till våran sajt genom att bidra med innehåll på Wikipedia. Och det har det verkligen gjort. Jättekul. Ni ser det här 2016, innan Emma var inne hos oss så hade vi ungefär 10 000 besök. Och 2019, när det fortfarande är 2 månader kvar av 2019, så har vi nästan 50 000 besök. Och det här är ju alltså trafik som bara tickar på utan att vi behöver betala för det eller annonsera för att dra in följare. Och det är också kvalitativ trafik, vill jag tro, för att det är alltså folk som har googlat på någonting och tyckt att det är våran sökträff i Google verkar intressant. Så jämför det här då med att betala för en Facebook-annons där så snabbt du slutar betala så slutar trafiken. Det här är trafik som kommer ticka på. Så har vi såklart gjort en initial investering genom att ha Emma hos oss. Men i jämförelse med att annonsera på Facebook så skulle jag säga att det är väldigt kostnadseffektivt. Och det roliga är att vårt samarbete med Emma och Wikimedia Sverige fortsätter. Hon kommer in och ska gå igenom den här utställningen som vi lanserar imorgon om personlig integritet och se vad det finns där som kan hamna på Wikipedia. Och så ska hon även gå igenom Internetstiftelsens rapport som jag visade statistik ur tidigare, Svenskan och internet, och uppdatera med aktuell statistik för internetanvändningen och olika tjänster och sådär. Ja, slutligen då så några viktiga insikter. Och det allra viktigaste är just och som vi verkligen har förstått nu, är att det är verkligen win-win att jobba med Wikipedia som kanal. För att dels så bidrar vi till
Wikipedia, Wikimedia såklart, vi bidrar till att bredda kunskapen om vårt kärnområde, alltså internethistoria. Samtidigt som vi då ger bort innehåll eller skapar innehåll och lägger på en annan plattform, så får vi tillbaks massa i form av trafik och trovärdighet. Så att det finns bara positiva argument för att göra det, eller man ska göra det helt enkelt. Och det här är ju jätteviktigt att visa för ledningen, påvisa nyttan, för att när projektet startade så fanns det en del som inte såg meningen med varför ska vi ta vårat material och lägga någon på en annan plattform. Vi vill ju att de ska komma till oss istället. Men då, ja, vi försökte ju förklara för dem, och sen när man kunde visa på statistiken som jag visade er förut hur den organiska trafiken har ökat till vår sajt, så har det ju gjort att vi har fått fortsätta med projektet och till och med utöka det. En tredje grej är att hjälp wikipedianen in i materialet. Troligen så är det ingen som är expert på området, men så hjälp till, ge förslag, men låt den här personen göra sina egna bedömningar. Det är jätteviktigt för trovärdigheten. Man betalar inte, det är inte en skribent man anställer, utan det är faktiskt en wikipedian. Och slutligen då, så den här skrivarstugan vi hade var ju väldigt rolig, och Facebookgruppen lika så, men att hålla den där Facebookgruppen i liv visade sig vara kräva alldeles för mycket resurser, som i alla fall inte vi hade, utan ja, vi känner att det är betydligt mer resultat och kunskapsspridning genom att lägga pengar på att göra texter för Wikipedia istället. Det var allt för mig. Tack. Jag ska också säga att vi har ju en Wikipedia-sida för projektet såklart, som ni hittar genom att googla glam/internetmuseum. Tack. Thank you, Elisabeth, for your presentation. It was really interesting. I want to thank you all for joining this session. If you have questions, you can always turn to Twitter and use the hashtag to discuss these topics further. You're more than welcome to join again. And so thank you very much. Thank you to all the speakers, and have a nice evening.